Once upon a time, there was a little girl. This wasn't just any little girl. This story is about Emmeline. God morgon allesammans! Nu är vi på väg ner till Hönefoss. Vi ska sova där i natt, för imorgon ska vi vidare till Drammen för att hon, ding, ska operera en facelift och jag, ding, ska fixa mina läppar. Det som är planen är att den här, ding, ding, den ska bort. Och så var det lite annat, hon har en vårta här i pannan också som ska bort. Det är ingen vårta, det är en vårta. Och så var det någon sån här i pannlyft och lite sånt, det kommer bli skitkul. Det gläder jag mig till, men jag gläder mig inte till att jag ska fixa läppan. För det är ju vont om. Titta, det är jätter här! Kolla på de små! Titta! Ska vi ta med den? Ska vi? Jag är hungrig, så vi fick stanna på Ängeldal här och köpa lite snacks. En sån då. Så. Det blev en liten tur på McDonald's. Idag så blev det en bananmilkshake. En kycklingburgare och några kycklingnuggets. Mamma sitter här, vill inte vara med på film. Du sa McDonald's. Nej, det var inte McDonald's. Jag tycker Burger King är bättre. Så det jag skulle säga var att det var tomt för cheesy cheese den här gången också. Så jag fick ta en annan long chicken utan cheese. Fan också. Varför lutar du dig så långt till höger? Jag vill inte vara med på film. Jag tycker du är fin när du äter bonfrit. Har jag något runt munnen? Day 2. Klockan är 6:10. Mamma ska opereras kvart, eller hon ska vara där 7:15. Och det här är för tidigt för mig. Och så tar operationen 5,5 timmar. Ja, jag har ju med mig min bok och kan läsa till examen och så. Nu har jag lite ont i halsen för att jag borstade tänderna. Så trycker jag visst tandborsten lite för långt bak. Så jag kände att det... Mamma har precis fått komma in. Klockan är just nu 7:30. Och jag ska tillbaka dit 1:00. Så jag har en del timmar att fördriva tiden på. Men jag vet inte helt vad jag ska göra. För att jag har ingen lust att åka någonstans. Men jag tror jag ska läsa lite till examen. Dricka lite cola, äta lite godis. Kanske jag tar en sväng ut. Och går lite i Drammen. För jag har inte egentligen varit så mycket i Drammen. För jag gillar inte Drammen. Men det är så fint väder nu, så det är säkert någon fin plats man kan gå till. Jag fick ju uppgift av mamma att köpa en kudde som hon kan ha mot huvudet när vi ska åka hem. Så jag har stannat här på Jysk. Jag har jobbat på den här Jysk-butiken. Sämsta arbetsplatsen jag någonsin har jobbat på. Jysk är inte en bra plats att jobba på, i alla fall inte i Drammen. Jag tänkte att jag tar bara den billigaste skitkudden jag hittar, för hon ska ju bara ha den i bilen. Den här kostar 35 kronor. Den är skitbra. Oj. Så, det var det. Fort gjort. Bedövningen är på. Den ska sitta i 20 minuter. Nu är vi på hotellrummet. Det blev bokat ett hotellrum för att de ville inte att mamma skulle åka hem när hon hade gjort sin facelift. Så att vi är på ett hotellrum här i Drammen, för då är det nära tillbaka till kliniken om det händer någonting. Så får vi åka hem imorgon. Så här blir mina läppar. De är lite uppsvällda nu. När mamma ska på kontroll om 2 veckor så tänkte jag att då fyller jag på det sista för att se hur det blir när det har lagt sig lite. Men jag ska visa er hotellrummet, jag står ju i hallen här nu. Det är lite stökigt nu för att vi har redan tagit oss till rätta. Och här är jag. Och sen är det toaletten här. Ganska fräscht ändå. Och där kan man stå på utsidan och kika på den som sitter på toaletten om man vill. Och här är mamma. Hej. Kör. Och sen, mamma får ju inte äta någon mat, så att jag var och handlade till henne. Hon får äta barnmat och sån flytande grejer. Men jag får äta mat, så jag ska äta flötepoteter. Men jag köpte till mamma i fall lite sån mjuka saker som hon kan suga på. Flötepoteter, fiskekake och ja, lite sånt här. Och här är utsikten.
Hur öppnar man den? Så. Jag håller på och letar efter lägenhet att köpa. Och där är en lägenhet i salu, ser jag. Jag tror jag är ganska bra i centrum. Där är min bil. Ser jag utsikt till den om det blir inbrott. Jag var ju som sagt och fixade mina läppar på en klinik för att de kan det lite bättre. Och då köpte jag också lite hudprodukter. För sist när jag var och fixade mina bryn så köpte jag hudprodukter från Dr. Gross. Och de var inte alls bra. Men nu har jag köpt från... Jag fick ju en sån här schema som jag skulle följa som hudprogram. Nej, jag vet inte vad det är för märke. Det är den här i alla fall. Det var en rens, kräm och så var det en peeling. Nikatil som jag skulle ha under hudkräm eller vad det var. Jag kommer inte ihåg, jag har fått det på lista. Och sen köpte jag ett lite sundare puder för min hud så att jag inte blir så torr, för jag är jättetorr. Och en lipgloss, ni ska få se färgen. Det ser ut som att det är ganska mycket glitter, men det är egentligen inte det. Day 3. Hej, jag vill ha en liten chokladmilkshake och en liten jordbärmilkshake och en liten kaffe och en stor pommes frites. Om du lyckas där. Ja. Hej. Tack ska du ha. Super, tack. Ha det bra. Vi är på dag 3 nu. Mina läppar ser så här ut. Fortfarande lite blå. Mamma ska ta... Nej, mamma ska ta sin bandage nu. Så får vi se hur resultatet blir. Just nu ser hon ut som en tändsticka. Kom igen. Har du tvättat händerna? Ja, men jag har handskar. Vad är det jag ska klippa då? Inte klippa upp stygnen bara. Han sa klipp bara vid hakan och så lossnar hela. Jag tror kanske jag ska klippa själv. Aj, du kan inte dra ner huvudet på. Jag ska hugga den här in i halsen då. Jag ska inte böja ner huvudet. Fick inte du klippa mer? Nej. Det finns ingen bättre sax. Hitta en bättre sax. Ja, det är det jag försökt att säga, att saxen inte var bra. Men nej, klippa själv. Hej, Mikko. Försiktigt nu. Nej, men jag har också en sån där mössa. Hur ser Magda? Kan du rita rutor på honom? Måste det klippas bak eller? Nej, det var bara att lyfta. Och jag hoppas inte du drar ut stygnerna då. Då spy, jag kommer svimma då. Aj, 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 aj. Kolla, kolla. Gud, aj. Aj, får se på ditt öra. Åh, ditt öra. Det var ingen haka. Där. Åh, herregud. Vadå fett? Fy fan. Ja, men du har ju haft både bandage. Det har gått några veckor nu sedan vi var nere i Drammen och mamma tog sin facelift och jag fixade mina läppar. Så jag tänkte jag skulle visa läpparna hur de ser ut nu. Nu är de helt färdiga och helt läkt. Jag är skitnöjd med resultatet. Jag tyckte verkligen att de blev superbra. Mamma har varit nere på kontroll och allt ser bra ut med hennes operation och stygn och allt. Och det har blivit jättebra. Ni kommer säkert att få se det i någon video, men hon är inte här just nu så jag kan inte filma det. För just nu så är jag och Marco i Idre och de andra är hemma i Norge. Jag tog med Marco hit för att de fick besök i Norge och Marco börjar ju bli gammal. Och då orkar han inte mäta så mycket besök och barn och så som håller på att springa runt honom. Så jag tänkte att det var bättre för honom att få vara med mig i stugan, så vi tar det lugnt och skönt. Vi har ätit massa god mat. Och gått promenader och haft trevligt. Men ikväll så kommer mamma och pappa hit också. Det var i alla fall allt jag hade för den här gången. Tack så mycket för att ni tittade. Jag hoppas att vi ses i min nästa video. Hejdå!